Europeán. Vi får se om strömmen kommer igång igen. Om streamen kommer igång. Ja, nu är display capture med. Vänta lite bara så att eventuella reklamfilmer hinner snurra förbi. Vi kan ladda hjulet under tiden. Kan vi titta hur många som är med i listan här? Ja, det är ändå 6 personer. Så, nu är nog de flesta med igen här. Vi ger det 20 sekunder till här, så rullar vi sen. 6 stycken med i raffeln. Så, vi rullar. Vinnaren får alltså till en början möjlighet att påverka kartan där med att flytta plattformar eller flytta spel mellan spelköerna. Och sen välja spel. Stannar på 'Puffenskjuld' vinner då ska vi se, har du koll på vad man kan göra? Se om 'Puffenskjuld' är med. Yes, då kollar vi kartan först. Så att du får alltså möjlighet, om du vill, så kan du byta plats på 2 plattformar på kartan. Vi står just nu framför Dreamcast. Så vi står här nere, lilla orkogubben. Dreamcast är framför oss. Om du vill så kan du nu byta plats på 2 plattformar. Eller flytta plus 1 från en kö till en annan. På alla ställen där det står plus 1 eller plus 2 eller plus 3, så kan man flytta ett spel från en kö till en annan. Eller så är du nöjd med hur kartan ser ut. Och steg 2 sen är att vi ska slumpa fram 5 spel på den plattformen som är framför oss. Just nu är det Dreamcast, om inte du placerar en annan plattform där bland de som är framför oss här. Sen kommer du få välja ett av de 5 spelen som slumpas fram. Vi ser, byte på DOS och Nintendo 64. Byte på DOS och N64. Då innebär det att vår nästa plattform är Dreamcast fortfarande då. Men Nintendo 64 byter plats. Vi ska se var den är någonstans. Den är... Var är N64? Där borta, där borta. Japp. Ska vi se. Vi börjar så här. DOS flyttar hit. N64 flyttar dit. Siffrorna ska flytta med också. Ettan följer med dit. Och trean följer med dit. Så. Det var steget. Då konstaterar vi att nästa plattform är Dreamcast. Vi kommer få en matchboll på Dreamcast här nu.
Klarar vi det nästa spel här nu så är vi förbi Dreamcast. Hoppa tillbaka hit. Vi laddar Dreamcast-listan. Och vi rullar. ...552 spel minus de vi har spelat. 552 spel. Puffen själv väljer ett utav de här fem som visas här nu. Och som vanligt, vi försöker slänga upp några YouTube-klipp här direkt på spelen så vi kan titta vad det är för något. De fem spelen är... De fem spelen är Seaman, Kindan No Pet 2001, Dynamite Cop, Quiz Amegami Sama Tatakao Tsubasa to Tomoni, D plus Vine, Love eller Chocolat Made Cafe Curio. Seaman, är det Seaman som jag tror att det är? Det är Puffenskylt som väljer här nu. Vi ska plocka fram några YouTube-klipp så vi kan titta vad det är för någonting. Bara plocka upp YouTube och ett par flikar här. Så ska ni strax få lite bild. Så. Bara få upp fem flikar så att vi kan titta. Alldeles strax. Så, då kan vi nog få fram. Så, nu tittar vi. Seaman. Dreamcast Seaman. Kindan No Pet. Är det... det är undertiteln kanske. Vad fan, sen är det spel. Nej, ska se om vi kommer in i... jag vill se spel, inte... oh, the light needs to be turned on. Yeah, now you can totally see. Vänta, där vi hoppar tillbaka. And the heat. Angry Video Game Nerd. Finns det någon... finns det någon vanlig gameplay på den? Här kanske. All right, guys, before I go... I can breathe. Det är alltså en talande fisk. Lite oklart hur man spelar detta, men... that was great. Jag tror dessutom att det är Leonard Nimoy som gör voice acting i detta spelet. Jag tror det. Jag tror att Leonard Nimoy är med. It's the weekend. Grab a date and get out of the house. Om inte jag är helt ute och cyklar. Nothing about the 4th of Ja, så att det är någon slags... Seaman is not blowing it up. Okej, Seaman. Det är Puffenskylt som väljer det sen, men vi tittar på de andra. Det här ser riktigt fint ut. Vi tittar vad vi har mer att bjuda på här. Dynamite Cop. Dynamite Cop.
Hoppar fram lite. Down there. Some modern day pirates have hijacked a huge cruiser. They're holding 2,000 hostages inside, including the president's daughter. We have to invade the ship. Någon slags beat-em-up detta, va? Fast det vet man inte, det kanske går att få igång simmen ändå. Undrar om jag har en mikrofon till min Dreamcast. Det kanske går att köra emulerat också om man skulle välja det. Okej, något slags beat-em-up. Ser spelbart ut. Vi kollar nästa. Quiz. Megami. Megami. Det här kan vara ett japanskt ospelbart spel kanske. Här. Quiz AA Megami. Får se om vi... To burn because I had this... Vad är det han? Ge mig gameplay. Yeah, okay, this looks unplayable. Okay, it's like timed or something. Oh, it's a quiz is what it is. Okay, apparently I did... Okay. Först han säger det, this looks unplayable. Ah, ja, det här är nog ospelbart, va? Game. Japanska. These publishing places and everything. Quiz AA Megami. Ser lite ospelbart ut. Precis. Skulle du välja Siemen och vi inte får igång det av tekniska anledningar, då blir det liksom omrullning. Så att det är inga konstigheter med det. Men det här ser ospelbart ut. Japanska. Vi kollar nästa. D plus Vine. D plus Vine. Vad är detta för någonting? Det här, D plus Vine Love. Och så... Okej. Vi tittar. Ja, precis. D plus Vine låter lite så att det kan vara lite suspekt. Men vi kan titta. Ja, det ser ju... Vad det? Ja. Japanskt RPG kanske, action RPG. Det ser... Ja... Lite... ser märkligt ut. Men det är ju lite tråkigt om det är japansk text i det. Så jag tror att det här är nog också ospelbart. D plus Vine. Vi tittar på nästa. Chokolat. Chokolat. Made Café. Det kan också vara tveksamt att man vill starta, om vi ska titta. Made Café. Curio. Kan det vara det här?
Okej, okay. Jag tror att det här är ospelbart. Såg det dessutom ut som att det kan vara lite grafik som man inte bör visa, kanske. Så det var inte många spelbara. Det är väl, vi får räkna detta som ospelbart, choklad. Divine får vi väl räkna som ospelbart. Quizzen får vi väl räkna som ospelbart. Så att det är ju Dynamite Cup. Kopp, Dynamite Kopp. Eller... Seaman. Det är Puffenskjult som väljer. Nej. Och där, visst, det är... So tell me. Det kan vara spelbart där. Yes. So you own a computer, right? Yes. You have a computer and yet you'd rather sit here and talk to me. Well, that's touching. No, really it is. Frågan är om det ens liksom går att varva ett sånt här spel, men det ser ju märkligt ut. Men då ska vi se på Puffenskjult. Vi kör en choklad. Så får du välja en utspel. All right, då gör vi det. Do you own a Mac or a PC? Även om det här ser... Det här ska vi nog ändå... Det var kul att det här rullades fram, för det här ska vi nog ändå köra utanför Gauntleten, bara för att se vad det är för någonting. Men det är nog ett spel som kanske är svårt att varva, så att... Ja, vi kör på... Vi väljer choklad. Och det innebär att det är ett ospelbart spel. Det innebär att det blir en omrullning. Det blir ju så här också, Puffenskjult, då att är det omrullning så är det jag som väljer ett av de fem spelen. Ja, just det, det skrev du där till och med. Så får du välja ett nytt. Japp. Då kör vi på det. Då laddar vi Dreamcast. Och vi rullar. Jag får skaffa mig en mikrofon till Dreamcasten så att vi kan spela Seaman och testa det på riktigt någon gång. Det var ändå fint att det rullades fram. Okej, de fem spelen är... De fem spelen är Spider-Man, Shinseki Evangelion, Pro Yakuyo Team The Asbonet Carrier, Utah, Tumbling Dice. Det enda jag känner igen här är ju Spider-Man. Jag vet inte vad det är för spel. Man vet ju vad Spider-Man är. Men vi vet inte... Vi har spelat Spider-Man på GBA, var det va? Nu tittar vi på de här spelen. Vad har vi för en sätt? Där. Dreamcast, Spider-Man. Se vad det är för typ av spel detta. Hoppa fram lite. These executives knew you the way I do. I wonder if they'd be so quick to applaud. Just keep shooting, Eddie. When J. Jonah Jameson... Hoppa fram lite. Something's going on here. You might want to try fighting back next time.
Ja, det är ju... Oh, det ser ju svettigt ut i det här spelet. Vi hoppar fram lite. Svettig musik. Finns det inte ett relativt nytt Spider-Man-spel? De släpptes ganska nyligen. Som också är i den här stilen liksom. Jag har sett folk spela det lite grann. Och det ser ut så här, fast... lite finare grafik kanske. Eller finare ska man inte säga, men nyare grafik. Hoppa fram lite till. Okej, Spider-Man. Jag tror vi får en liten uppfattning om vad det är. Spider-Man. Kolla nästa. Shinseki. Evangelion. Shinseki, här har vi det. Unboxing, nej det ska vi inte kolla på. Ayanami, Neon Genesis Evangelion. Är det den? Hey, the game, whenever there is, it's gonna be a custom job. And real quick. Japanskt. Yeah, it looks like I'm not really sure what to do. Huh. Let me check my times. Okay, we're still good. So I had ser lite ospelbart ut om det är japanska. Vi kollar nästa. Pro Jack Yu. Team. Shoyaku Team The Ups Asobo. Är det baseball? Är det någon som kör en... har kört en stream på det? Ska se. Än så länge är det Spider-Man som jag troligtvis kommer välja. Ska se. Kind of like Rayman mixed with a me. Japanska. Jag har inte kört något baseballspel, men vi kommer inte köra ett som är på japanska. It's getting it through the rings, you know, getting the timing down. Okej, så det här väljer vi inte. Dreamcasts, vi kollar Carrier. Vad är Carrier för något? Good Games. Ja, det var inte spelet, det var kanalen som... som den här videon kom från, vi ska se. Vad är detta för något? Leonard? Är det lite Resident Evil-aktigt eller vad är detta för något? Carrier. Det här verkar ju mysigt. Jag hoppar fram lite bara för att se. Sir. Who are you? Are you infected too? I'm Sergeant Ingle. Infected. Är det Resident Evil? Är det en Resident Evil-variant eller vad är detta?
Ja, det här ser spelbart ut. Kan vara trevligare också, tror jag, att köra Spider-Man var ju egentligen Sonic Adventures igen. Hoppa runt i plattformar i 3D. Det här ser mysigt ut, okej? Okay? Vi kollar sista också. Det lutar åt Carrier här nu faktiskt, vi ska se. Utau. Tumbling Dice. Carrier. Jag vet inte om jag har hört talas om det. Okej. Okay. What? Tumbling Dice. Vi kan göra så här. Jag vet inte. Vi öppnar och kollar vad det är för något. Okej, okay, det här ska vi inte köra. Nej, det är ospelbart. På gränsen till ostreamerbart kanske. Så det står mellan Carrier. Carrier och Spider-Man. Okay. Hoppa fram lite i Spider-Man. There's one down. Alltså det ser ju lite mysigt ut detta, men jag väljer, utan att egentligen veta hur svårt det är eller så, jag väljer Carrier. Tror jag. Jag tror att även om det här ser bra ut. Jag ska bara titta en gång till här. Få fram lite till. Vi har inte fått ett spel av den här typen ännu. Inte riktigt. Jag hoppar lite här så vi ser. Jag väljer Carrier. Spider-Man får vi spara till en annan gång. Spider-Man. Jag tror det. Eller. Ja, det här ser jag också. Det är ett svårt val. Det är ett svårt val. Samtidigt, det här är 3D-plattformande. Hur... Jag får flashbacks från Spider-Man på GBA. Det står mellan detta och Carrier i alla fall. Om vi gör så här då. Jag ska komma till ett beslut här. Jag ska googla Carrier. Bara titta, vad står det på det? Om Carrier på Wikipedia, ska vi se. Survival horror game. Nu ska vi se. Ja. Släpptes 2000. Det planerades en uppföljare till Carrier till PlayStation 2, men den avbröts, den uppföljaren. Venom has imprisoned me in a
has taken my lair. Now he's you. Aha. Kan det ändå bli? För jag står och väger mellan Spider-Man nu och Carrier. Det är sant, det är fin musik i detta. Det är svettig musik, verkar det som. Samtidigt, kolla på det här. Alltså, de här svettiga hoppen kommer inte jag kunna göra. Vi kommer ju ramla ner där 9 gånger av 10, men ja. Vi får se. Okej, jag söker på Spider-Man också här igen. Spider-Man. Jag kan savea, det är bra. Spider-Man. Well, that's my story, Johnny. Looks like you're in a lot of trouble. You'll find Venom. But how? Venom is invisible to my spider sense. De har använt Tony Hawks. Nu ska vi se, är det rätt? Nej, det var inte rätt. Jo, kanske rätt. Det är PlayStation, Dreamcast, N64. Den har släppts på massa plattformar den här. Det var inget lätt svar. Jag måste komma till ett beslut här också. Move it, Spidey, move it. Gotta keep moving. Kolla, vi carrier lite igen. Titta på början här. Mörkt. Ja, det är sant. Spider-Man finns ju på massa plattformar. Carrier finns. Vad står det om Carrier? Det kanske bara är Dreamcast. Och Spider-Man kan vi spela på de andra konsolerna också. Det här är ändå Dreamcast exklusivt. Ja. Ja. Okej, det här är det som talar för detta är att det är exklusivt. Det är ett horrorspel. Vi har inte fått den spelgenren innan. Vi har spelat ett Spider-Man-spel tidigare. GBA på GBA visserligen, men vi har spelat Spider-Man. Det är att vi får ju matchboll också här om vi klarar av spelet. Eller vi har matchboll på spelet. Klarar jag spelet så har vi klarat Dreamcast.
Who is it? It's me, Lang. Jack? Okej, vi tittar på detta igen. Skutta runt. Frågan är vad man ska göra i detta. Liksom, ska du ta det till slutet av banan? Det andra kan jag ändå förstå, tror jag. Det är pussel, lösa små pussel, skjuta zombier, ta det till rätt dörr, hitta rätt nyckel. Vad ska man göra här? Här förstår jag inte. Visst, han springer runt, men vad gör han? Quit slacking, boy. Är det svårt, detta spelet? Come on, liksom, måste han springa runt och göra detta, eller kan han göra något annat? Hoppa fram lite. Stay on the subway. Är det linjärt detta, eller är det, springer man runt i en stad och gör massa grejer? Som Spyro. Det här var någon, här ska han hålla sig på tåget. Jag hoppar fram lite till. Vad är det första som händer i spelet? Once again we find our hero Peter Parker, better known around. Hoppa fram lite. Vad händer om jag inte, om jag springer ner på kanten där till exempel, ramlar man ner då, ska jag klättra upp igen? Det var ett jättesvårt val här. Det var ett jättesvårt val. Spider-Man eller Carrier? Uh-oh, more hostages and a bomb. Have to be really careful here. Där springer han och hämtar konstiga grejer. They're messing with us. Start the timer on the bomb and take out all the hostages. Hey! Items. Det kan vara svårt detta spelet också. Jag tror. Vi. Vi ska se. Jag tror vi måste välja Carrier. Jag tror att jag måste välja Carrier. Mitt första tanke var Carrier. Min första tanke var Carrier. Det här får vi välja nästa gång det dyker upp. Ja, vi väljer Carrier. Det är ändå Dreamcast unikt. Även om den Spider-Man på Dreamcast kanske är den bästa. Vi väljer Carrier. Jag är ändå mest nyfiken på Carrier. Och vi har inte haft den spelgenren innan. Vi väljer det. Hoppar vi över hit. Vi ska se. Så. Det här innebär att vi kommer att börja med det spelet imorgon.
kommer att börja med Carrier imorgon. Imorgon är det söndag, just det. Så vi kör samma tid då. Vi kommer inte köra lika länge imorgon. Men vi kommer köra från klockan 10 och så fram till lunch. Så vi kommer hinna börja med det i alla fall. Förutsatt att vi får igång det och så. Men det tror jag. Grymt. Men riktigt fint. Riktigt fin stream då. Vi klarade av Bust a Move 4. Vad tog det nu? Var det 4 timmar? 4,5? 4 timmar kanske. Något sånt. 110 banor på Bust a Move 4. Vi tar väl och nöjer oss så. Ska vi se, vad är klockan nu? 15:20. Jag tror att Toa Falkman har dratt igång sin stream också, va? Så vi hostar väl upp där helt enkelt. Så ja, vi nöjer oss så. Vi rullar outrot och så hoppar vi över till Toa Falkman. Ha en fortsatt god dag. Så kör vi imorgon igen. Ha det fint.